Matlust är ett regionalfondsprojekt som går ut på att få fram fler företag, livsmedelsföretag i Stockholmsregionen som växer hållbart. Matlust började tidigt jobba med Ignite Public för vi såg potentialen i att få in nya innovationer i offentlig sektor. Och vår utmaning det var att kunna handla lokala produkter och kunna handla nya produkter som inte upphandlas via grossistavtal. Och då så behövde vi en lösning för det här. När de presenterade behovet så var det väldigt tydligt sen när vi presenterade också att okej, det är precis det här vi gör kanske för andra parter idag. Vi gör en pilot med Stockfiller som handlar om att få in lokala leverantörer. Så som till exempel lokalt producerade grönsaker, viltkött, fisk och så vidare i en gemensam portal där de här leverantörerna är då tillgängliga och kökspersonalen kan handla direkt av dem. Ja, men det här är faktiskt någonting som blir bättre för både barnen som käkar maten, bättre för inköparen som gör inköpen och bättre för den här lilla leverantören som kanske inte hade kunnat sälja till den offentliga sektorn annars. Det finns jättemycket spännande man skulle kunna göra tillsammans med Ignite Public och kopplingen till rätt startupbolag. Det är bara fantasin som sätter gränser.